hej. Förlåt för att jag inte har sett era videos. Egentligen behövde inte ni veta det, men jag vill ändå att ni ska veta. Jag och Alina är i Spanien. Va? Alina! Så jag tänker att man faktiskt kan skylla på det lite, för jag har inte riktigt tänkt på att kolla på videos. Jag tänker att vi kan make up för det genom att visa om det funkar. Bobbys bar. Okej, det är i alla fall Bobbys bar. Mitt minne blev definitivt fullt där. Men nu har jag kommit hem igen och rensat min kamera. Så att nu har jag plats med så mycket grejer. Grejer? Jag har som sagt inte kollat på era videos. Men jag har förstått att Oscar inte laddade upp någon. Det var tråkigt. Och jag har förstått att Lois inte laddade upp någon heller. Det var ju förståeligt. Men när jag har sett att Julia var vikarie. Jag har inte sett videon, men jag är säker på att du var en fantastisk vikarie. Och jag har sett att Hannans video var från i lördags. Och Alina har sett den. Och jag förstår att han kanske var lite pinsam. Jag vet inte om han var mest pinsam för Alina. Eller något. Jag vet inte. Eller så var. Hon hälsar ja. Vi hade ju kul i alla fall. Det var väldigt roligt att hänga med er. Sen var jag i Danmark också. Det var jättekul. Skulle kunna visa er bilder nu om det inte var så att jag hade rensat hela min kamera på bilder och sånt från Danmark. Men ni kanske ändå inte bryr er. Jag vet ju faktiskt inte riktigt. Det var himla roligt i alla fall. Och nu är jag i Spanien. Och det är himla roligt det också. Det är inte så varmt som man kan tänka sig. Och det har regnat i 2 dagar nu. Inte hela tiden, för det regnade inte när jag och Lina var ute innan. Men det har liksom blivit sådana här pölar på vägen. Och de verkar inte riktigt kunna ta hand om vattnet så himla bra här. Det luktar tydligen illa så fort det börjar regna. Så det är en massa så här slamsugarbilar som åker omkring och suger vatten. Och sen så har jag och Lina också kollat på de första 2 avsnitten av De halvt dolda. Som är den där serien från 2009 som Jonas Gardell skrev manus till. Och som Simon Kaiser regisserade. Och den var bra. Alltså så här, jag är inte så himla smart och intellektuell och intelligent och sådär. Så jag fattar inte riktigt den djupa meningen och vad det handlar om. Men jag tycker liksom att den är väldigt fin och väldigt sorglig och väldigt trag. Tycker att om ni får chansen så se den. Och om ni inte får chansen tycker jag att ni ska skaffa er chansen. Och med det så slutar vi idag. Hejdå från mig och Alina.